I want to hear that. Du kan väl börja med att berätta vad det är vi filmar nu. Nu filmar vi Frida Edman som jobbar som processledare med pedagogisk utveckling, skolutveckling, utmanar skolor, skolledare, pedagoger, verksamma inom skolan och inom förvaltning kring skolans uppdrag, vår vision i skolan. Vad är det egentligen vi ska göra? Varför gör vi vissa saker i skolan idag? Och vad finns det att utveckla för att skapa än mer meningsfulla processer i de lärmiljöer som vi har etablerat? Jag har lagt jättemycket krut på att försöka släppa teknikfokuseringen och försöka att höja det här samtalet, dialogerna som vi har till pedagogisk reflektion och pedagogisk utbyte. Och jag tycker att jag ser det i grupperna som möts och de pedagoger och skolledare som är här. Att man börjar ta ett större perspektiv kring de här frågorna. Man talar mer om skolans uppdrag generellt och våra styrdokument istället för specifika hur många datorer vi ska ha och så vidare. Det är inte intressant idag. Vi har kommit förbi det. För mig handlar det här om en digital kompetens och om skolans uppdrag kopplat kring de digitala aspekterna. Vi lever idag i ett informationssamhälle, ett nätverkssamhälle. Och vår största utmaning i skolan är just att anpassa oss eller kanske att utveckla en skola i den samtid som vi lever i. Jag tror att svensk skola är på frammarsch och vi tar ganska stort utrymme internationellt. Vi är duktiga, vi är redo för att faktiskt omdefiniera skolans uppdrag i sig, inte bara specifika uppgifter utan omdefiniera skolan som organisation. Och vi ligger i framkant och därför tror jag att suget är stort från svenskar och skolfolk i Sverige att faktiskt träffas och mötas. Och då blir Bettveckan ett unikt tillfälle för det. Mitt hetaste bett-tips är helt enkelt att kolla vad som händer utanför mässan så att vi inte fokuserar på mässan i sig kanske. Vi är ju här på Cumberland Hotel idag till exempel och här har vi en rad seminarieserier med hjälp av olika samarbetspartner. Det enda som jag gör den här veckan är faktiskt att nätverka och samordna seminarier och ha möten, processledning. Jag kom precis från ett möte med en kommun så där vi satt ner 10 personer tillsammans med Dr. Ruben Puntedura och diskuterade skolutveckling och vad blir nästa steg och vad är våra utmaningar, vad är möjligheterna med det här och så vidare. Så att, nej, jag har ingen tid till någonting annat. Grymt, det tror vi har, va? Tack så mycket. Tack själv, tack.